ser själv, Arne. Inga björnar. Man ska ha skoter. Det är ljudet, Arne, som skrämmer bort dem. Inte mycket skyndare nu så vi kan sända någon gång här. Nej, men stå inte där och skåpa dig med björnar, Arne. Är du rädd för dem, kanske? Ja, jag är rädd. Gå och ställ dig. Kom igång och sända. Rädda Arne. Fega Arne. Det är många som har frågat mig. Är du inte rädd för björnar, Kurt? Nej, björnskräck har jag inte. Mycket konstigt kan jag ha, men inte just björnskräck. Det är bara Arne som är rädd för björnrumpor. Björntofsar, ha? Ja, nej, jag ska inte skämta mer om björnar i det här programmet. Vi ska gå i på dagens stora brevskörd. Ta något brev här, vilket som helst. Oj, här fick vi ett. Ska vi se vem det kan vara ifrån. Jaha, det är från Anna Gustafsson, 81 år från Nystad. Och hon skriver så här. Hej Kurt. Hej Anna. Tack för en himla massa trevliga julkalenderprogram som jag följer med spänning varje dag. Jag ser också reprisen och tycker nästan att programmen växer i den. Ja, kan bara se två gånger. Ja, ja. Hur som helst med den saken, nu till mitt egentliga ärende. Jag såg i inledningen av dagens program att du körde snöskoter. Och nu undrar jag, kan du vara lite tyst där borta? Spenhals. Jag såg i inledningen av dagens program att du körde snöskoter. Och nu undrar jag, hur man gör om det är svårt att köra och om man behöver speciellt körkort för en sån. Jag har en syster i Kalmar som brukar komma och hälsa på mig. Hjärtliga skoterhälsningar från Anna och Edith. Alltså systern är i Kalmar alltså. Och vi ses i spåret, skriver Anna ett jättetrevligt och snabbt inkommet brev här som hon har fått iväg. Anna, man kan väl säga att köra snöskoter, ja, det kräver skicklighet, mod, styrka, man och lite snö. Jag tror inte du ska ge dig på det, Anna. Men visst vore det roligt om vi kunde ses i spåret. Kanske andra sammanhang eller någonting så. Nej, det där är nog lite väl tufft, tror jag. Arne, kan du få stopp på den? Det där är nog lite... Alltså, om inte du slutar och råma så sätt på en rockvideo. Sätt på en julrockvideo, Arne, och så gå och få tyst på henne sen. Hur ska man kunna göra program när man blir störd hela tiden? Sätt på då! Rudolf den röda mulen hette en helt vanlig ren som blivit kall om mulen därav kom dess röda sken. Rudolf fick alltid höra, se han har sitt dimljus på, att han blev led av detta är en sak man kan förstå. Sen den dagen renen tomtesegens släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomtefar. Dagen renen tomtes egen släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomtefar, lyser väg för tomtefar. Ja, visst
var väl det en spännande och stilig ren som drog tomte på oss, Kjelke. Vi fick ju en sån fruktansvärt tråkig filippinrebus igår och det har ringt en massa människor, skrivit brev och sagt: Kurt, kan vi inte få en riktig rebus utav dig som vi skulle kunna arbeta på hemma istället? Jo, visst kan ni få det. Det var precis det jag hade tänkt. Jag ska bara... Ja, men Arne, häng med bort till bläddeblocket då. Du kan väl inte stå kvar med kameran. Du får väl följa med så vi ser dig. I dagens tävling så har vi delat upp er i två grupper. Det är ju nämligen så att vissa människor är äldre än andra. Alla har inte samma ålder, en del är yngre, en del är äldre. Och för att det ska bli lite rättvist så har vi gjort två grupper. Första rebusen, den enklare rebusen kallar vi den. Den är rebus för 0-2-åringar. Alltså ni som har inte fyllt 2 år, ni får tävla i grupp 1. Och ni som har fyllt 2 år och uppåt, ni får tävla i grupp 2. Det är alltså den svårare rebusen, grupp 2 och uppåt. Grupp 2 år och uppåt. I första lilla enkla rebusen så har vi gjort oss ett bilhjul. Och så har vi satt ett plus, en man som dyker upp inom den närmaste framtiden skulle man kunna säga. Och om ni då lägger ihop mannen och hjulet så får ni ett svar på den enkla rebusen. Och det kan ni skriva här, även om ni inte får plats på det så får ni skriva det på era lappar hemma. Rebus nummer 2, den svåra. Ja, där har vi ritat ett flygplan, frammen på ett flygplan, minus nos. Kolla gärna in det hjulet som är där, minus nos. Och sen har vi ritat ett hus, och det är i detta fallet ett hotell. Men vilket hotell är det vi har tänkt på? Ja, det ska ni ta reda på och ta bort det i det hotellet. Sen sätter ni till ett S. Ni sätter till en sak som jag som Arne använder när han öppnar luckor till exempel. Och plus K. Jaha, nu har Arne varit här, satt plus. Det ska vara minus ko. Arne, du kan inte fram och pilla på de här sakerna. Alltså, den saken minus ko, annars blir det alldeles skall. Då blir det helt annat ord. Det blir ko, konstigheter. Nej, minus ko. Ta bort ko från den. Då har ni fått rätt svar här nere. Och de där svaren kan ni skicka in om ni hinner. Annars får ni tävla hemma. Ni kan väl sitta i olika rum och sen komma ut och jämföra tillsammans. Och diskutera, analysera och håll på med de här två grupperna. Ska bli himla spännande att höra vad ni har om detta. Nu sätter vi på ett spännande reportage, Arne. Sätt på, vi ska ut i Sverige, i verkligheten, och avslöja någonting. Vad? Ja, det får ni själva se. Sätt på, Arne. Det är den 7 december. Bara några ynka få dagar är kvar till julafton. Här jag befinner mig borde det vara ett myllrande liv med glada människor som svingar sig runt med stinna pungar och köper julklappar i det oändliga. Men hur ser verkligheten ut? Istället för affärslokaler så är här bara några svarta hål med gråtande expediter utmärglade som står bland de få varorna och stirrar sig tomt in bland hyllorna. En och annan kund smyger sig runt och tittar avundsjukt på de saker som eventuellt skulle finnas kvar att köpa. Hade jag haft en krona över, ja då skulle jag i alla fall kunna köpa någonting så att denna julen kunde sägas jul. Är det så att 90-talets första jul är på väg att bli det största fiaskot i svensk julhistoria? Ja, vad vet jag? Ni ska själva få vara med om ett strövtåg i den svenska bedrövelsen. Och ingen vore gladare än om jag hade fel, även om jag brukar ha rätt. Vi ska själva få titta på hur det ser ut. För mig. Ursäkta mig här lite grann. Ursäkta. Här står du och säljer tulpaner, ser jag. Ja. Och hur går det? Har du sålt? Vi har ju en krisjul framför oss. Hur har du sålt någon enda tulpan? Ja då, många. Så det har du gjort. Varför köper? Vem köper dessa tulpaner? Är det du som ska ha tulpaner? Jajamensan. Ja. Och vem ska få dem? Ja, det får väl det till min dotter. Till din dotter? Ja. Tror du hon gillar sån här? Får jag fråga dig så här? Hur ska du göra för att kunna betala de här tulpanerna nu? Ska du sälja bilen eller ska du sälja huset? Eller hur upplever du krisen som vi har här i år? Kommer det bli julklappar i år? Ja, några tulpaner ska jag kunna klara av att köpa tycker jag. Kom med. Vi ska ta barnen som står där. Hej, vad väntar ni er av jul? Får ni några julklappar i år eller kan du berätta lite grann om detta? Ja, kanske vi får. Jag vet inte riktigt. Peter, vad får du? Jag vet inte faktiskt. Är ni inte uppe och smygtitta på dem eller ska ni inte öppna paketen innan och se vad det är ni får? Om det är någon idé att ta emot dem? Ja. Brukar ni titta på paketen innan ni får dem? Nej. Har du aldrig gjort det? Nej. Står du och ljuger mig rakt i ansiktet nu? Nej. Du har aldrig öppnat en paket innan? Nej, jag väntar. Du väntar till julafton. Här har vi en, nästan så vi får en bild på dig. Här har vi en som väntar till julafton. Hur är det med dig?
Du har öppnat paketet, ser jag någon gång. Jo då, det har du visst gjort. Men nu ska vi inte gå in på det. Tack ska ni ha. Får jag höra vad ni diskuterar? Är det julklappar ni diskuterar? Ja, vi undrar om det var riktiga blommor som var i de här. Ja. Det är det. Ja. Ska vi fråga dig som säljer blommorna här, hur mycket blommor säljs? Det har du, märker ja, du den krisen? Jag beror på att köra den. Jag är själv från Bretagne i Frankrike. Och kommer med mina blommor och försöker sälja dem i Göteborg. Hur går det? Ja, det var ett bra år för hundkäcks. Jaha. Ja, men du vet att vi har en svensk kris i Sverige? Svensk kris? Inte svensk gris, en svensk kris. Kris, ja, men det har jag inte märkt så mycket. Gör inga pengar? Nej, så fort man gör någonting med kvalitet, det går bra också. Så säljs ja, hur är det hemma i Frankrike? Har ni samma kris där eller blir det någon jul i Frankrike i år? Ja, det är ungefär samma problem som här. Och det går lika bra där också, tror jag. Mm. Det är samma problem, men det går lika bra. Oerhört spännande. Lycka till med dina blommor. Nej, merci. Kom med. Julharar och andra dockor. Det var intressant. Själv gör jag också julharar. Använder du disktrasor också? Eller kan du berätta lite grann hur du gör dina harar? Är det bra med disktrasor? Disktrasor, det är bra, ja. Oj, får jag fråga, säljer du mycket julharar? Ja, väldigt mycket. Är det någon kris för dig? Eller köper folk julklappar? Inte i år, nej. Det är ingen kris än, nej. Inte när det gäller kaniner. Inte när det gäller kaniner. Kaniner är det som går i år. Det gör det, ja. Kanske att vi ändå kan se fram emot en ganska lycklig jul. Kanske att det blir en jul som många har hoppats på. Vad vet jag. Vi ska inte sluta här. Vi ska verkligen gå till botten med detta. Och undersöka var grunden finns. Kom. Alltså här tvingas vi tyvärr bryta det här spännande reportaget. Vi är så himla tidspressade idag. Arne får upp lucka nummer 7. Men skynda dig, ta kokofoten där och få upp den. Men få upp luckan, Arne, då. Nej, men kapten Willy med jultallrikar. Tack. God jul på dig. Vad ska du göra här? God jul. Jag tänkte att jag skulle visa min första juljonglering. Nämligen den med 3 stycken föremål från det lilla julköket. Föremål nummer 1. Den stora, stora julekniven. Föremål nummer 2. Det lilla juleäpplet. Och sist, jultutaren. Jag tänkte att jag skulle försöka ta bett på ett av föremålen.